Jag stod på scenen och fick en total panikkänsla. Ett enormt stresspåslag och kände att det här går käpprätt åt skogen. Uppgivenheten är ju på något sätt total. Vilket jag till och med tror att jag mot alla principer berättar inför det sista demot på scen. Jag heter Andreas Stenhall och det här är min fuck-up. Det var på en teknikkonferens. Jag hade förmånen att vara inbjuden som talare och prata om ett ämne som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Och det handlar om hur man på väldigt smarta sätt kan hantera sina Windows-enheter med ett verktyg som då hette Intune och som numera heter Microsoft Endpoint Manager. Ja, ansatsen var att skapa saker som man tidigare bara kunnat drömma om och presentera de här för deltagarna. För i mitt huvud så var de faktiskt helt fantastiska, det senaste, det hetaste och det coolaste rent tekniskt. Det här är ju ett ämne som jag har pratat om och jobbat med i många års tid. Och när jag gick upp på scenen här så tänkte jag att nu kommer jag att leverera någonting som är som ett fantastiskt mästerverk. Som innehåller allt det som är så fantastiskt bra eller det som man skulle kunna leverera med det här verktyget. Det var med den vetskapen och det ingångsvärdet som fallet blev desto hårdare kan man väl säga. När jag inser på scenen att det här funkar inte. Det sitter 200 människor i publiken. Det kanske var 300. De befinner sig inte alls på en nivå som den nivå som jag trodde att de skulle befinna sig på. Ja, det här gör ju det hela ännu mer obekvämt och problematiskt ur föreläsaraspekt. Och stå där och veta att ja, men det här skjuter helt vid sidan av målet. Samtidigt som de som lyssnar på det här undrar vad i hela fridens namn är det som, vad pratar han om? Jag har nog helt och hållet missat självaste målgruppen. I slutet av den här föreläsningen, ja, men då var det ju en total uppgivenhet egentligen. Och jag minns särskilt just när jag skulle genomföra det sista demot. Och även om jag hade testat det här om och om igen så hade jag ändå på känn att nej, men det här kommer säkert inte att funka. Och så gör inte det. Och då var det som att slå den sista spiken i kistan. Att det här, nu är det liksom total katastrof. Jag har aldrig levererat något så här dåligt. Och det känns ju som att jag mer eller mindre har stulit en timme från de här deltagarnas tid och liv. Jag har inte gjort om den här föreläsningen i något format. Där jag har gjort om och gjort rätt så att säga. Och jag kommer nog inte heller att göra det. Även om det faktiskt skulle kunna fylla ett värde. Tror jag, för det i slutändan så nu när jag tittar tillbaka på det så är det ändå extremt bra saker. Så innehållsmässigt så är skulle jag säga klockrena saker. Tyvärr så var det väl väldigt mycket fokus. Jag hade fel fokus, fel ingångsvärden och var mer fokuserad på att leverera coola demos och häftiga saker än att sätta det i ett sammanhang med en röd tråd. Så det är också en lärdom som jag tar med mig, att ja, väva ihop det till en bra story. Så att det blir begripligt och lätt att ta till sig för åhörarna. Men jag har grämt mig över det här lång tid och analyserat det och kommit fram till att genom att applicera ja, framförallt de här lärdomarna så, och verkligen ta till mig av det så kan man minska eller minimera risken och man gör om samma misstag. Definitivt. Det kommer jag aldrig att göra. Ja, jag heter Andreas Stenhall och tack för mig. Det här är, eller var, mitt fuck-up.